Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag så är Mohammed, Kevin och Albin här. Kevin är ny på kanalen. Hej. Säg välkommen till Kevin. Hoppas ni kan kommentera honom välkommen till första videon. Och så är Albin som ni har sett några gånger. Och Mohammed. Ja, och nu är vi vid... Vi är vid lekplatsen. Nära skolan. Ja. Fint väder. Vi kan ju berätta vad vi ska göra imorgon. Imorgon har vi... Då har vi sommarlov. Ja, det ska bli skönt. Vad tycker Albin? Vad tycker Kevin? Det ska bli bra, nice. Ja. Very good. Yes. Gungan. Så är det. Yes. Blåser lite, men det är skönt. Ja, vi ska snart gå på promenad. Jep. Jep. Fint väder alltså. Trevligt. Det är trevligt. Ja. Just lite min cykel också. Ja, just det. Den står ju där borta. Ja, så är det. Där står cykeln. Very nice. Där. Ja. Toppen. Jep. Ja. Här har vi ännu mer saker man kan leka på. Jep. Så kan det vara. Och sådana här. Nu ska vi åka hem. Nej, Albin, vi ska inte hem. Ska jag mamma leka för någonting? Den här. Ja, det går bra. Ja. Och här är jag. Yes. Ska vi se det här? Ja. Yes. Så. Yes. Gå tillbaka till gungan. Yes. Nu springer vi. Då får jag aldrig den här. Det var roligt. Här står Mohammed och gunga. Absolut. På den stora. Very nice. Och Kevin på den. Ja. Väldigt skön dag. Ja. Eller vad tycker Kevin och Albin om vädret? Det är fint väder idag. Tycker Albin att det är skönt? Skönt väder. Ja, titta. Och sen Mohammed. Och nu är det här. Man kan stå långt ifrån. Så, nu syns ni båda. Det är bra. Alla tre. Det är bra. Oj! Oj! Nu ska vi se här. Så. Nu kan Albin gunga på gungan. Så. Jag gungar Albin. Vi tar en Simon. Nej. Vi ska ha gungan här. Oj. Ja, det här. Ja. Var det bra, Kevin? Ja. Var det bra, Albin? Yes. Nice. Ja. Very well. Då har vi gjort vår lilla vlogg då. Absolut. Ser vi gilla. Gilla, kommentera. Prenumerera. Sätt på. Och dela. Sätt på ringklockan. Yeah. Och kommentera när vi ser med oss med ett äventyr. Kanske till hösten, för nu tar vi sommarlov imorgon. Jajamän. Yes. Yes. Glad sommar. Hejdå. Hejdå.